isla byrja vi bøn. Har vi takk deg for at ditt år livande og hever kraft og kvassere enn akka tog jeg svar. Og det ser okkom, men det leker okkom. Det øyneste medial som finnes i heimnum til å gjøre okkom leker det om og gjøre okkom vevn og gjøre okkom fri hjärsta. Vi takkar deg for det her. At det var så året mengen så vannvist av menneskjøn, så det det som det Det er det største av ødlom til er styrt sjalvor, som det stendur i opphavet var året. Året var så gode, og året var god. Til vårt året, vi takkar deg for det, at vi har lært deg kjenne som okkar frelsare. Og enda sovan, hun blir ångan og gåmål, og hun nødt, hun var sånn gåmål, akkurat som sølen. Så hun nødt kvann morgon, og vi gledast om sølen kvann morgon hun kommer opp. Så det det også mye året hun innom. Det lukar okkur, det trostar okkur, det sinnet det møtfalt, og styrker okkur, ber okkur oppe, og i sorg, og i nei. Og mest av ætlum, det frelser okkur, det fyrgiver okkur synder okkur, og sagt at vi er frikjent. Vi kvila vi er frie, høyast at vi har gjort menk som skofter. Vi ber dem at sykkenes av løtten og kvöld, så vi tar med navnskilt. Amen. Vi var kommet sånn som kvall til at Jakob var kommet høymatter. Han var kommet høymatter her, og han var kommet til et sted som var til Sikhem, og til å være tatt vi her som papjans var bo i. Isak og levde stadigvæk. Han døg i stort etter at Jakob var kommet. Og Isak og bo i her vi Makpela hettele til Hebron. Vi har sagt å åkte fyrr, og Jesus sendte henne at her ligger alle tar trutjer, atarfedrene grunner, og i Hebron, og til det høyla sted, for jøden og egentlig kjent sted. Her var det også at David var konger i Hebron, og tjej og er halvdita vær, og er namn og konger i Ødlund Israel. Her bo i Isakur, her var han. Jeg har alltid så vitt jeg kan minnes, og jeg tror som han vil lise om kanskje kammer det å gjøtla, men jeg husker at Isakur var egentlig stille med år. Han feres ikke som jeg, som Abraham og Jakob. Han var mest her. Nå, vi vet, jeg kom til det her. Jakob er kommet her, og han er tatt vi her. Og i sin stjerne som var et syke. Så han bor. Og den 4. kapitlen i 1. Mosebok er en omvittelig synderlig kapittel. Han er rævlig å lese. Simpelt hen. Som enkelt er, som stender i gamle testamentet, det er rævlig å lese. Og det tror jeg at Bibelen heldre enn era bøker fjæler ikke tivnækka, men hun sier sannløkken og forteller søvna så det som hun og skriver ikke tivnækka som helst, det gjør det bedre. Det hender det her i Sikhem at en sånn her som hakstor, han heter Hamor, og sønner hans var i Sikhem, og Sikhem gjerst forelskaver oppi døtter Jakob. Jakob åtte flere døtter, men det stender bare navnet i øynene til den her dina. Og så er det nevnt, hun var døtter Leo. Og Lea fikk henne, da hun finnes ikke for å ta 4 siner, da finnes hun siner, hun fikk 6 i alt. Da hun finnes ikke for å ta 4, da finnes hun så fikk hun Dino. Og hessen her unge mæveren ble så gav over Dino, men det som han gjør skoft, det er at han nøytekker henne. Og etter hver gang som Jakob ville svare om,
Men det stendte ikke så ræva meg om Jakob i samband med det her, men møyre vi bortjener, og tar våre overskymter om det her. Men tar begynner så å forhandle av ytter, sikker mot papter, sikker mot færens, og sier til her at han så gav vi som jentene, og han vil ha henne, han vil virkelig ha henne med kone. Han ikke bare tidkjennet så, eller så, nei tidkjennet så, men han vil virkelig gav vi henne. Han vill gärna häva henne. Tar Geras och bröderna Geras och en sottmala vid Hamor och vid Syke. Tar Sia vid Tar att här kommer vi inte göra syster och åkare till oomskarna män. Här trädlar vi att tillåta att det kan alla omkära så och så vidare omskarna. Och så ska det få vara. Så ska Sikon få Dino och så kunde vi ta oss att giftas på avgärder och leva som åt folk. Ett av vårt har fuser att göra, särskilt Sikon och tar färdas runt i bojen och tar för alla männen att gänga in på ett er. Då är det här värdhets ner Hamor som rådde och Sikon och sådana så att tar rådde och tar fingret så uttala hinna rösen till att de läser omkära. Så detta kunde läsa göra. Jag vet inte hur alla bröderna har tankt och is ner, men det var två bröder och kusser, det var Shrymion och Levi. Tar gör sig det här i svika raven i hoa, ett öjlig svik, och huggeligt att han ser till att han kan finna på att göra så. Tar det angående att han ser ivtala, att urhalta sig här avtalna. Det har satsat hos människor. Hese männene lät oss att omkära och ta ständer att trea dagen till att de låg sarfeber. Ta täcka Symeon och Levi kvörse svör och ta vare runt och bo inom och drepa alla männer inne i husen och drepa dörr och täcka så allt till fänka koner och böten och allt som dött och krya till. Detta tidigt är rävligt att läsa, men detta är inte mer än vi känner som nekosande fra. Ösne och våra forsfäder av vuxingarnir tar vore om. Tar vore rävligir och härligir detta kom så vart. Människa liv var inte värst. Och allt skulle hävnas. Nu här var det också en hävnten som byggde under. Tar skulle hävna det här. Och hävnet var så en sådan grov som man är rättvisam hållt. Vi känner att synder du förra så, men det är inte skriva nyer som vi vet om förra så. Men som man läser ur Oslands över. Om norrbyggarna som kom från norra i Lusland och till att veta samma är och min förrjön, men det känner vi mörjer sådana i Lusland. Och det är förfärdigt att läsa om oss, hur så lytet har varit och folk, och inte allt skulle hävna oss, och så dro på något annan. Det är här som vi snett inte kunnat tanke och kunnat färg görst. Föringar är blivna så fria eller folkaslösa som öjliga faktorer. Lite procent här som huxar om att jag kan lov vapen. Stenäkar, om man kan finna på att det är ganska görskapet. Men det är inte något som ligger till förringen nu. Vad är det som görs det här? Det här händer han i bäuchen. Båskapen och hesar i bäuchen. Händer bäuchen som nu är så vann och värd fargen av näckvån. Det har varit till öjla näck som hällde hånd om hesar i bäuchen. Det vet inte att allt det gåa som det här var kom hit med. Det kommer här från Hesum. Och alla västerhöjmen har nu kasserat Hesa Bautjena vid en stor anpast. Ritjarna ut ur skolan och alla stämmer. Men det var avvärskanen som kom vid kristendomen. Det är Paulus och jag land i Europa. Han fick en McDonalds-kattel och McDonalds kom med och stod för Paulus och kom ur här och hjälpte bakom. Ständer i apostelsövn. Han skilte till att det var en sjön från Gotu och att han skulle färra till Makedonia och ta stå i Paulus först och fär och ta först och fär så vitt det var att evangeliet var bor in i Europa. Och den avvärskan du har haft av åkara mättan här och att det inte alltid var fylkos åre och det som skulle kallas över Kristi färrävalt av loj och är det stadigväck. Näck skoft som gäng runt kristnavnen. Men jag lukar väl att det här året har varit boa. Ösen är här i förrjön. Vi flöjer i ölder. Detta vill lysa upp i kyrkan. Och detta har avvirskat. Och våra mäntan och allt till det gåa.
Hetta dur fastu der så lever der är så sucha. Och tej är förna nio ger hetta år. Men tävla att sucha att det hetta år vi kasta för bor. Så kommer det skoja och attor och det här gånger öjliga köttan skoja vi. Än är vi inte för att dräpa på en annan. Men det är så ohuggeligt som man säger att det går nira backa. Vi moralen under följande och det dömer så det kan det. Och det är moralen och fettlor och en lante. Och du kan göra som du vill. Att du är områden. Kvart att det kommer in på familjelöv, man och kon och allt det där här. Vi ska vara närgina till det. Det är tre fettlor. Ta ständer nio läge för en samfälla. Det är gott samfälla är byggt upp vid familjen. Och det här är inte standande. Ta i hatt av er brott nio och är lagt. Nå, men hese här männen är ta i Jesus vid det här och Jakob han är ytterla vid. Han säger till att det var just när rävliga ger och er som vidare slutar mäntor att vi står lägga åk och så förkommar det och dräp åk. Men det ständer, ut i nästa kapitel ständer är Herren, det ständer ut i nästa kapitel är att god det ständer att rassla från gode komma att som bor om den om. Och rassla från god så tar helt och inte efter Jakob och sinna sig. Och det ständer i nästa kapitel i 5:30 att god säger vid Jakob fär till Betel. Han blir han för alla Betel här som han först är uppenbarat sig fyra honom. Och vi minns det att ta Jakob flytte. Ta svävan i Betel. Och Betel betyder husgods. Hur här ständer oss nu, i fall något här ständer god Betels betyder. Och här var det Jakob, han säger ta han i haft den där drömmen och det som han hejde, alltså, fick ombera ta här. Och så säger han att sannolikt är god till er. Det visste jag inte. Och det här är ju talat till mig. Nu har jag lärt mig att här som god till er. Här är gott av er. Och här är det vid av er. Husgods. Här har jag vid av er. Kvart är husgods. Det är inte några byggningar. Det är samkomma gods. De som kommer samman att tillbe god i samlöga till husgods och här är vi där vera. Och då är det så därpås att sådja en tryckvande och idé som känner sig över att tryckvande men det är sådja inte något störst och just ner att halta sig till husgods att komma och i samkommande till att vara uppbyggt och lärd att när man blir frälstor. Detta haltar tror jag så omöterna mångkund. Och vi tror inte till att armen omöter. Ja, det är ju skott. Det är allt kvider i här som Jesus säger själv. För jag ut och kunde evangeliet. Och ta det så du blir frälst. Lära dig. Och hur ska man lära folk? Ta det inte om skola. Ta det släkt till. Vi vet också att det är vanliga skolan. Allt färre i skola i det. För jag får en sån här uppbyggning. För jag kan komma och jag kan hitta här stötta liv i här. Herren har lagt oss som tryggva när jag hjärsta av vissla för i skola för att få att det som har kontranger innan människa tranger till. Det här blir helt i hand om och lydgörs vi. Allt annat vi tar fram om bort emot det tog som Jesus använt om. Han säger, sök först rydde gott så rättvis han säger att så ska alla andra ting tilläggas och tycka om. Men vi gör bort emot sagt. En stor pastor av Guds folk gör bort med utrasen här. Det söker hända hem och det som hälsar hem jag hör till. Det är gott att vara frälstor och komma hem alla en dag. Men det är inte det som Herren frälstor och kom till. Han frälstor och kommer hem alla en dag men han frälstor och ösen till långt och här av religiös. Och det kunde vi bära vi att komma samman om hans år och hälta och kunna läsa skriften där. Jakob, det ser ut till att Jakob är inne här av Jesus.
Jakob tog bra fel ofta han jo. Han sa, Louis, jag vet inte om det är tog att Jack som där Jack och Jakob att han inte alltid hälsade till herran som han var 80. Det var inte så ordentligt. Det här tog jag inte att bedöma om, men jag är säkert att Jakob har ringt Louis. Han har inte lagt Louis. Det kom när han sa Louis. Och han säger där, jag känner det också när han som en gammal människa. Då han kom till Egyptaland som 130 år då. Och han stod framför fara och kanske. Man kan säga att det är mannen som har hackstru att den har ju med ta. Och han säger vid fara och att under och fajer har lust där mot er värld. Ta det här var det under. Vi såg ju här att det kom en nej av Jakob. Först händer det här rävliga att det ser synen i kjøen og viser seg å være noen forferdelige måltere. Og det var ikke lagt av bedre. Så, Teitef nå, han fer ur Betel. Herren sier tydelig av igjen, skal vi være han i Betel? Men han fer ur Betel og fer til Efrat. Ikke til Efrat, han tar ut, jo, Efrat. Og til etter sammen som Betlehem. Og Betlehem, sier der, betyr jo Breihus. Jag vet inte om det ligger en lärdom, och kanske det ligger en lärdom i rysen här och rysen. Han fär till Breihuset, här är ojla gott kanske, av era fortfarande. Sjövande ska man färda här som Breihuset är för att få mät i munnen. Men vi har verkligen sett här att Jakob var ögelig av fyr. Han var en rik människa som kanske inte tar vare. Jag blev vi affärer kanske långt och finna sig uppe till bättre och krama mer till sig av hesen höjme som många gör. Och istället för att bruka mer tog till Herren. Jag trycker nästan att det är lite djupa fjallter lärdomar och ödlås ner. Det gör det av Iva och tar som har granskat att ganska mer och mer då på sin er. Jag har säkert kunnat finna sig näck på sig ur hesen ner till han kände Iva stå i. Men man hör inte här om åkra löjer så negt hos omistingen och utlagt ur gamla testament. Så det är bara ganska de som läser öjla negt som ganska vita akkurat kvart ständ och vad män lär om det här. Själv har vi inte varit förfärdliga raskare av dessa böcker. Men åkte givet att han fär ur städerna som god. Det sagt att han skulle blavera han. Och han fer till detta här Breihus. Kanske det är det att jag vara för att tjäna mer pengar finna för jag får mer större fär eller bet fyr och så. Och klocka i. Men det som så jag läsa om Jakob här det kommer bara en sorg och fyr och andra efter om han gör den. Det blir bara värre och värre. Det finns det som händer att han missar sina allra kärast. Han missar Rekul, hon dör i föringarvästern och vet till Efrat ta en för i Benjamin. Och han har ju sagt att lägga Rekul i gröven här. Och en sanker säger att vökru Rekul gärna det kostar hjärsta mig. Det gör det sannolikt. Det kostar hjärsta mig till ögonen som har ju sagt att lägga det som alla kärast i grövna. Och det är en mängd människor som har upplevt det. Så det händer det här rävliga ösene som särskilt är omätaligt. Det är att hans äldste son, han som borde inte som en firmynd för alla hinar. Han får bryta sig störliga. Han fär och han driver hår vid ögonen av trallkvinnorna, av tjakonorna som Jakob. Vi vet att Jakob är tvär tjakonor, vad jag kallar er, och trallkvinnor. Det var trallkvinnor och tjakonor som hon. Och då hade Givon där. Och den här trallkvinnan som Rekul, hon har Billa. Hon har fått Jakob på två skinner. Och nu får ropen hans son Leo. Han äldste sonen av Ötlum och drar hår vid Hesar. Och detta man vara en omätalig smöjtor för Jakob.
att hese trudger ett och sinen när Paulus och Saulus säger att som vi läser i hese kapitlet och där rumlet för det färdliga svårt. Och vi ska slå upp på kapitel 24 och läsa, vi ska läsa några vers här. Kapitel 24. Överskriften i hese kapitlet gör Jakob talar om sina skynar och att torra i kommande tog. Och vers 3 säger: Ropen, hin frumborne moin erstu, mostru moin og fyrsta fruktina styrstu moin, hagstur i høyur og størstur i velte. Tu skumar ut av som vattnet, tu skalt ikkje vera fremstur. Tu tu først upp i sångfæristunds, det var skammelig som du barst i ert, upp i sångmoina fjöran. Så gärna talar han om hesar näst äldst och sinnar. Symeon och Levi. Detta bror Per. Vapen torra är ivegängsambo. Vi har öllande om ivegäng där. Och vad är ivegängor? Hesar som valde ivegäng. Att tar spär och antje och tar pura hänsynsläser. För jag får vara så en vilja att göra någon till att halka allt. Det halkar allt det som de gör med andra sjöver. Så de kan drepa och skilja folk för att få sin vilja och sina planer att gänga som de vilja. Och detta säger Jakob sin där. Han säger att han våttar i ivgängsambo. Det var också akkurat det som de har gjort. De har drog på en rygg och skilja om honom. Det var bara oj med oss som är synda. De drog på alla männar i bynum. Och ramt och koner och böten. Ivegängor är ett rävligt ting. Och det här stammar alltså bojn lojus ur helvete som allt önt. Salmoin vill inte ha vi råd att agera. Äramoin hur ångan fällaskap vi samkommat höra. Då i vröje så inne dröv på dör män och i kjolvrej så inne lamt och dör nejt. Banna vi vröje torra som så äggvislig är och illsinne torra som så härst är. Jeg bøyde der sjunter i Jakob, spjæde der om i Israel. Så synes jeg at dette fikk avløyngar for jeg sier trutjar eldst og sinnar. Ruben miste frumborarratten, som vi høyre som jeg om i Fyrst og Mausbøk. Og det gjør det henne bare i øyne, ganske hvis man skulle sagt at høyre så skulle tidsje etter. Det ble fjære sønner i Jota, som fikk frumborarratten. Det ble Jota som førte 18 av ujere til Israel. Till Kristus. Och vi ska läsa det versen han säger om Jota. Jota, tär skulle bröver tog in er prysa. Han tog in skall vera och håll sig fortjända tog inna. Sine färgst tog in skulle bodja sig för det här. Ung leiva i Jota. Fra rani ärst och kommen. Upp här sonom in. Han läcker sig, han kvillar sig som leiva. Som hon leiva. För våar sig avräckva han. Ikke skal kongastæveren vise fra Jota, og i høvdingastæveren fra fauden hans herre, inntil han kommer, hvor Kristus, nå har vi at Kristus er, inntil han kommer, som stæven øyer, hånden skulle folkene være løyen, at det er bøgnløysk profetering om at Kristus skulle komme. Han binder eselsukt ved vundtræje, ved grønnen av vundtrænen, filet av eselvissesøyne, han vasker klæsøyne ved vundet, kappasøyne i vunberet blev. Døkker og eier hans av vunnet, kvitter tenn hans av mjölk. Jota ble så tann som ble utvalder, og ble vel utvalder. Arnheimer var grunntaver til at være etter her som han ble. Han ble ikke av tog at han var følelig som er. Så er det ikke godt. God utvillar inte folk till att säga sådana bättre än andra. För God är allt lika ring. Ången kan handla standarden av God. God är helt andra motiv som han arbetar vid och när vi skiljer vi släckte. Och utvillningen är något som vi inte behöver skilja. Men vi ska minnas till det här att God är alltid värre och han känner ända av början. Så här är det inte att diskutera vid honom när det blir släckt till. Det han ger till han tapplever. Rønnsagt. Men vi kommer til å si at Søv Jota, hun var ikke pen helt.
Men andra var han också vid till dessa rävdigerna. Och det var han som fann på till lösningarna att sälja Josef. Och det är också ett skämt att betrakta färerna i Chajuta och vi är. Han tar ju komma till 36 kapitel. Nej, 36 kapitel. Han skulle inte göra vi. Han är om Esau, bort av Jakob. Till de 18 till honom. Men vi får vänla i 36 kapitel. Och här begynner sövan om Josef. Sövan om Jakob. Fortsätter och bröderna. Men nu är det Josef som är huvudpersonen och i resten av första Mosebok. Och Josef var den fyra sonen till Rachel. Och Jakob var så omätlig god i Josef. Att han förtjälade han och sätter han. Han var bättre än han hinner. Och så får hinner torblå och tjätter och över. Att pappa skulle göra samma namn. Jakob är med en annan Gershon och öjla få in en kyrstel som man inte gör som en annan. Han var son och Rachel och han finns han i ett år och då tog han gjort det stent. Så är det här att Josef för något drömma och han drömmer mänskliga drömmer. Han drömmer först och han fortäller för bröderna att vi ska vara bunter och det är äkren och mot bunter stå och tyckarna stå och att lära. Och så sa jag att bunten jag tyckte att jag bakt och säger för min bunt och tar blev bara översynt där. Och Möjre fortsättliga sinna i Mödrum för dessa drömmen där. Så säger han att han har efterdrömt en dröm. Jag vet inte om han kan ha ärkat det och inte, men han var bara unga, han säger han här. Och han säger att nu är jag efterdrömt. Det var som att solen och månen och ett lov köttnor boxar för mig. Och det sänder att Jakob blir gruggkotter nu. Han är efter honom och säger skulle ta e och mamma då och bojkande kom bojkande kom för det här. Men det här inte det här. Men Jakob lejer sig det här i minne. Han lejer sig det här i minne. För han visste själv hur det var att drömma. Och det här var samma drömmar som gick och uppfyllde sig. Och det här så stod efter. Han sövan sig så gärre, hända sövan är väldigt känd och ungefär kött i varandra om Josef. Jakob säger vi igen och en dag innan Rönsmadler har jag med efter, hinner Adler ute. Jag råkade inte Benjamin, han skulle slå ut till en. Och tar vi över Adler hinner här, hinn Tuccio, ut av marschen och passar sig igen. Tar vi över något så länk bort så rör vi något. Något fint norrar inte har bo. Så det var så länge vi över så. Han bär han färra och så tjock står höttet där och kanske han hej och gott vid till torr. Och han finns oss där och i kyrslen som han är fint. Och då sen till att ta ett och sjå han. Det är bröderna sjåg av Josef kom längt bort och tar känna han i kämran med sin drömmar. Och tar lätta samliga med tar lätta rå om att dräpa till helt autantjeligt. Hur ser jag över där så var det någon för ärgar? Att tar ska du finna på att du visste hur gav på appen med vända sonen. Och han är akkurat mist mammorna till honom och konna. Jag tror att du finner på att slukta till rävligt av människan runt. Och jag tittar inte till att ligger i någon ödlom. Och så tror jag inte till att man bor i evangeliet så att människor kan vända sig till god. Vi är härtare, god härtare av naturen i Rombrau. Och vi sådja mynden av människan och så öjla nekvast av skriften. Hur så ohuggliga fattliga människor är. Men det var så ropen sig av era att han fria sig av dem. Ropen att lära bjärgorna, att lära få en höjmat och sända. Och han säger vittar att
Fais blåa renna, köran hellre än brunnen. Så stendur han ropen atlega få han bortur ur brunnen nattur. Han hoppade på att få en löt och kanske så han fick tidjan upp att min hinne sjö och bär en renna hemma till pappas ut. Men det som händer till det är att det kommer några mittliga nittar för att bo i några kött. Ett filtje som är vid Egyptalands. Och tar det jota känner vi som raven om att till skott för att drepa bror och dylja drappet har vi ringt. De har helt sälja. Ruben är kär och tar säljan. Och till det jag vill ta läsa. Det här ständer, det här sköttene stod framme fyra om Egyptalandet. Och tar vi och kommer i knypena. Ta sköttet där hetta. Vi såg och salar ängesansare. Ta han böna i åkken och lusta och tog inte efter honom. Fokus av det tid, sägjan av gamla dronkren. Han ständer i fyra ödlom på åtgen och tjassar här. Och bönar och bidrar. Han är i salar enkest. Då jag ser beskläck vad bötjan är att lade ger. Då lortar inte efter honom. Låter sig främre de männen för att vi om. För att så höjmattor och bytlar papan in. La senda fyrst kyrstilin vautan er blau i hann dyrir vi hann sendabó i hann på appan og spyrir om hans kjenni kyrstilin. Og það stendur að Jakob hann lät sig ikkje trosta. Hann var svo nýjubóktur og ringur sin son. Og vi slá lesa nokku fá versur kapitli 23 og það er 33 versi. Det stendur da Jakob fekk kyrstlen han kjente han aftur og segi, jo, det er kyrstlen kja sinum unum, og det vildu i rur eti han, ja, så vust i Josef sundur skrattur. Så skratti Jakob klei sunni og bant sekkum lenda sunnar og han syrti son sunni lenga tói. Og så kommer detta verset som jeg hugsa om. Tau att alla skiner hansara och alla döter hansara kom att trösta han vill han inte lätta sig trösta. Men säg, och i sorg ska jag färra ner i dig och till sonmöjn. Färre hansara grät om han. Och så hade tidigt männer där hiklas. Ta sjöt och här och hikla av. Och vi kanske då inte ta lugga och kanske äntligen yngst och hikla. Men synden hon binder okkom, tog alla människor att vära sig för synden. Inte minst han som tryggvand, att vära sig för synden. En synd hon binder okkom till att göra det nästa. Tog vi faktiskt nötter att sitta och röjna trösta på pappasöjen. Och kanske att det är långt att ta var, men inte enkla, att det var virkliga skuld och ta en sak som grät. Men tog fink och gör vitt att det var för sånt. Och då sitter här och hikla och röjna tröstan men tar vita att det är en rävlig samviska att du har haft. Och sen är det Jota. Den nästa kapitlen är om Jota. Han börjar med att Jota och en atojfjord borst och fråga bröra så in. Och var halta samman genom mannen och Radullan som är hyra. Det stendur bara det här. Men här har alltid er nekva läsmedelreglerna. Måntet inte vara den ringa samviskan som dröjvarna steg, som räkarna steg. Han flyttade ganska bort i ordet rävlig stöv. Han har kommit sig i. Han orskar i simpelt känner att sitta trösta på appelsen och har suttit han luja som ägg. Han fyr till den där mannen. Och då är en död på sjöva vill läsa om Jota. Den kapitelen. Det är tjeckisk gott som han gifte sig via sig dötterländ av mannen och han fick trutja siner. Han efter att han gifte sig vid Tamar. Och han dog. Så är han världen som kikkur och skir och är så tog han nästa efter kona. Han älskade att och den nassi ät honom. Han tog honom. Han tog i ösen.
Tamar vantade sig så att han trije skulle ösen tacka henne till kon. Och han fick någon lyft på det alltid. Att han skulle, men ta han kom till den äldre. Ta så att här, alltså, ta så att Tamar att hon fick sig. Jo, det tog sig inte att rå mig till er. Jo, det tog sig nog simpelt än inte att leta. Den yngsta sonen jag sa. Det var vantade bara han då i ösen. Og så ger Tamar en sviga ger, og vi må bare fortelle seg sånn akkurat som hun er, så er stendt om bøypene, som jeg sier, hun fjall i stiv nækka. Hun forfører Jota, lest av den skøtja, og for å lokke Jota inntil så inn. Og han var ikke av at det er Tamar, hun slår. Og han forbatt når vi prøver vi kono til sina tjasser. Så vi rett sønn. Og her ble så Peres og Sera føtter, og Teres og en sova til skje om det her kostet Jack. Til stod jeg kommet inn til kvalt, men Jota, han kommer så høymatter, det er så ikke jeg vet, han kommer rett til pappa sønn. Og så ble det sånn hunker, i landet noen, og tar det der nøyest nye til Egyptaland, og så hittet de Josef etter, og det kom av til 17. Men jeg tenkte på å lese en tve vers i samband med vi sykker til at Jota, han en greie, og han ble brukt med av. I kapittel 42, vers 21, her leser vi at att stanna för Josef och er kommer ordentligt knypna. Men tar skött och kvör vi annan sannolika. Nu må vi böta för det här vi gör det och botcha. Vi såg oss alla rentjes han sa att jag har bönat i oss. Och lust av tog sig efter honom. Tog sig nu hända nej av oss. Och så till kapitel 44. Och här hade jag här skärman. Jota är bröttor. Han är gynkenäck. Han är fullkomlig av komen ganska ner omtor. Och i tyngden av sina skint. Och nu ständer han så ansikt till ansikt vid det här. Hästat det som han sa. Det var så lös att vi känner så sövna av Josef. Vi råkar de flesta kännerna. Men för jag minns någon efter att så var det så lös att vi är i ögonaffären här. Och så ville Josef att han skulle komma och ha Benjamin vid. Och Jakob ville inte ha Benjamin, han tar det inte, men tar nöttest affär efter, för det var hunkor. Och så gick Jakob till ändan vid Benjamin för att vita Jota. Jota lovade i pappasönen att han skulle komma efter vid honom. Och kom han inte efter vid honom så skulle han vara en skuldare i alla sina dagar. Och det är akkurat detta som sker. Her kommer ordentlig å stande på høykant. Josef røyne brøren er tilta og ytterst. Han pynet av ordentlig. Fist, Arna viste av en øy. For jeg så kanskje fint å slå suttje av hva det var gjort. Skulle du ikke slippe å snikke leser? Og han avlegger til haksta i husen, jeg sier. Han avlegger hun og legger godbikeren i ro i sekken til Benjamin. Etter gjør Josef. Och så färdar de höjmattor. Gläger att ha släppt på höjmattor nu. Och Benjamin och vi. Men tar inte kommit för en lutsyndra av er. De kommer där röjande att han hade honom. Och fattar aktor. Och beskildrar de för att jag har stålighet till er. Och jag gör kött av. Detta har vi funnit i sektionen och kör Benjamin. Och tar våra rastlöslyttner och så alla aktor. Till Josef. Och Josef säger att visste inte att det är mer som jag tog att spåa. Og så tar man til bare kjenne til, og vi er trealer, sier han. Nei, sier han. Jeg er en rettvis med år. Jeg er en rettvis med år. Jeg dømmer ikke åsikker menn. Det er bare sånn her øyne, Benjamin. Det er han som er gjørst det. Han vil gjøre rett til meg. Han skal ha trealer til meg. For det er bare øyematter. Det kan han føre på en av en høy. Nå er det så kommer det en av ordentlige knøy på. Og tar det Jota. Han stender frem, og han tar seg vi
Jozef, utan att veta att det är Jozef. Och han förklarar hon allt detta här. Hur papian sa det för att det blir dig han sa det. Först när vi kom och han säger att Benjamin 20 så blir det dig han sa det. Och så säger han det här. Vi får 44, vers 23. Du tänare tog in till Asia svära papan för dronken och säger här är han inte vi efter tog in. Så skall jag vara en skuldare för pappa, alla dagar mynar. Lät du tänare att hon är efter som träl till herra mynar i stegen för dronken. Men lät dronken för höjmattor vid bröderna så in. Tog kurser skall jag kunna för höjmattor till pappa utan att dronken är vi. Jag orskar inte sådja sorgerna och ta kämmer i pappa. Sådja där Jota, han har brått dem av. Synden och nejen är i boktan. Och så säger det också människan. Synden och nejen och ötten. Ta i samviskan och visslar vaknar. Och hon bodger honom. Och han råpar om hjälp till enda mannen. Att täcka sig men lärta strånken släppa i matur. Och så som det är här så är det ösen till honom. Ta i nejen är störst. Då är ofta bjärgingen närmast. Och där kommer vi så in och nästfärerna. Då är för hittat Jesus och så. Och så Josef. Josef är ett dömme på ett omätligt gott dömme och en god mynd av Kristus och frälsare. Han var frälsare i hemsyns. Han bjärgade i hela månaden som var så rädd i stöv. Först jag röjnade på hända matan och så ta i nejen och ordentliga punktet där att allvara ta upp en bära i hans som karlöga. Och han löste oss hållt ner att han avhettar här ta 50 andra ätlar och han grät i armarna då. Och till rörande läsa hessa sövna. Hon är om Josef som är en firmynd av Jesus så han älskar syndaren. Tog det om att vända sig till Herren Jesus. Och tacka möter du nöje som han gör. Du tackar som möter må. Och det här är en signa att det är. Det blev något drygt och kvöld. Men och det här är en signa att det är till oss. Här är vi tackade för det. Eftersom vi har lärt och kvöld. Om Josef och bröderna och be att de har signat till att det görs i Jesu namn. Amen.